Det händer någonting och här har vi rött kort faktiskt. Ett rött kort som drabbar Mattias Liljestrand. Vad hände där? Undrar vi. Det var väldigt svårt att se. Men någonting händer inne i straffområdet i samband med den här hörnan. Och här är Liljestrand mycket frustrerad. Ja, han drabbas av det röda kortet, Liljestrand. Och vi har straff alltså för ÖIS, Sebastian Olsson. Redan i den sjätte minuten. Och så räddar Garacka. Vilken dramatik! Vilken dramatik! Salin. Östling. Klinström. Så springer Paulsson där ute, får inte bollen. Det är ett jättebra skott och det sitter där i vid den bortre stolpen. Och Garacka har inte en chans. Ja, ett kanonskott helt enkelt. Sebastian Olsson som vi har klagat lite på. Men han får ju till det mycket fint här. Och 1-0 för ÖIS. 6 mål under säsongen har han gjort. Sebastian Olsson, och så här såg det ut. Pang! Med vänstern, klockrent. Förbi Dejan Garacka. Ja, glädje naturligtvis. Garacka ut och nickar och tittar vad som händer här. Det blir 2-0 för ÖIS. Ja, det är ett fatalt misstag naturligtvis av Dejan Garacka här. Och vi har 2-0 för ÖIS i den 72:a matchminuten. Ja, vi ska kika på det där igen. Naturligtvis. 2-0, ett faktum för ÖIS, Niklas Klingberg, första målet, ett fint inhopp av honom, så här såg det ut. Klingberg som lägger fram den där bollen, Garacka som ut och nickar då utanför straffområdet och Klingberg som följer upp med att lobba in det där 2-0 målet för ÖIS och stor glädje på ÖIS-delen av läktarna här. Det känns ju som en uppgift som blir alldeles för tuff för Syrianska nu att komma tillbaka och först reducera och sen kvittera. Och här har vi 3-0! Och det är George Morad som ju har hoppat in i matchen också, som gör det där målet. Och då är det definitivt kört. Det där måste vara spiken i kistan det. George Morad gör mål. Och 3-0 för ÖIS. Hans andra mål för säsongen. Och hur gick det till då? Jo, så här. Inlägget från Mustafa och så möter George Morad perfekt med huvudet och sätter en stolpe in. Ja, det var snyggt.
och några lyckominuter här för Örgryte.